Om du ska beställa hjälp med undertextning eller om du ska be en kollega om hjälp så är det två saker som är viktiga. Dels att du har den korrekta länken till filmen och dels att du ställer in så att personen som ska undertexta får behörighet att göra det. En bra start är att du är inloggad i Min Media på HKR Play. Det är jag och nu ska jag visa hur jag gör. Det är den här filmen som ska undertextas. Jag klickar på den så att jag kommer till filmens sida. Och för att hitta den korrekta länken så klickar jag på Dela. Och då visas den korrekta länken här under. Så den behöver jag ju kopiera och mejla till den person som ska undertexta. För att lägga till personen som behörig klickar jag på Åtgärder och Redigera. Och sen går jag till fliken Samarbete. Så klickar jag på Lägg till samarbetspartner. Och i rutan här uppe börjar jag skriva namnet på den som ska hjälpa mig med undertextningen. Och jag behöver bara skriva några bokstäver så kommer det upp förslag och då gäller det att hitta rätt person. Det är min kollega här som ska hjälpa mig, hoppas jag. Och den rättighet som krävs för att någon ska kunna hjälpa mig med undertextningen är medredigerare. Så jag klickar på det och så väljer jag Lägg till. Och då säger jag att det är tillagt och det är sparat i samband med att jag har lagt till. Så svårare än så här är det inte.